Hur känns det att ha blivit utsedd till en av Sveriges bästa arbetsplatser? Ja, men det är såklart roligt att ha fått den här utmärkelsen. Men vi som lever med det i vardagen så kommer det inte som en nyhet att vi har en bra arbetsplats. Så jag skulle säga att vi tar det med ro. Vad innebär utmärkelsen rent konkret? Ja, framförallt är det ett kvitto på att vi tillsammans lyckas skapa en arbetsplats som bygger på tillit och stolthet för det vi åstadkommer ihop. Och sen att det bygger också på en enkätundersökning bland våra anställda gör det lite extra roligt. Vad kommer det här betyda för RO-gruppen på sikt? Ja, men inget särskilt egentligen. Jag tror det är viktigt att stå med bägge fötterna på jorden och anta utmaningen och bli en ännu bättre arbetsplats. Och det viktiga är inte att vinna,